Hej, jag blir väldigt irriterad på Viskas. Väldigt dåligt företag. Vi köper kattmat där nu. Det är sådana portionspåsar. Och jag tycker det ser ut som metall, de där påsarna. Men Marella tycker det ser ut som plast. Vi slängde det i plast nu. Så jag skulle kolla upp det. Är det metall eller plast? Det är svårt att se. Och jag tittar nu runt här på nätet och står ingenstans. Väldigt dåligt tycker jag. Hur kan sådant stort företag vara så dåligt? Viskas. Det ska vi så klart och tydligt om det, var det ska slängas någonstans. Jag tänkte att det skulle vara metall, tycker som aluminium. Men jag är inte alls säker på det. Men vi slängde plast nu, men det kanske är plast. Jag hittar ingenstans vad det är för material. Ynkligt. Hej då.